Ja, men han är bakom den gröna containern. Vilken av dem? Den. Mm. Oh, jävlar, det var han, han var det först i alla fall, jag sköt på en som fan då. Någon hoppar in i fyrhjuling. Ja, se, se, se. Det är laget. De sticker. Skit ut, de gitar. Vi tar bilen, kom. Alltså. Nej, man kan tuta. Visste du inte det? Nej. Ja, de kör vidare. Vi kör efter dem. Oh, jävlar, ska vi ha krig alltså? Det är de. Let's go. De kommer säkert ta C4 och fucking springa oss. Kom igen, son of a bitch. Hoppa ut i bilen, kon. Spring, spring, spring. Nej! Nej! Fan, vad fega de är. Helvete, vad fegmode. Nej, vad fan. Fan, vad fegmode. Nej. Det där var riktigt fegmode. Ja, vad fan. Helvete. Ah, fuck. Jag kom lite väl lågt nu. Man kan ju inte ens gå in på det stället. Det är inte bra, det är inte bra. Fuck, jag hittar bara jävla fucking skott alltså. What the fuck? Men fuck. Oh jävla, det är en fiende här. Men det är en person här. Vill du helst då? Jag har nog. Hans jävla teammate här också. Fan vad nice. Kom igen, just son of a bitch. Ja, vänta, det kommer en bil. Ett fordon. Jag står bak. Här framför mig, framför mig. Jag träffade hans amo. Ingen amo, bara HP. Skit, jag kommer bara missa. Ja, vänta, är det där? Samma person jag sköt precis på. Ska vi gå för den personen? Ja. Ja, det är en upp taket. Vart, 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 vart? Ja, jag ser, jag ser, jag ser. Jag träffade amo. Han är... Ja, jag med. Han gick ur syne. Ja, han försvann. Han gick säkert in. Är det där taget ändå? Kan vara det. Jag har två kan stycken vara, där uppe. Men... Jag kan ju skjuta dem. Jag har inte tagit något skott där. Jag sköt ett skott på en. Jag hittar en fyrhjuling om vi behöver. De skjuter på mig, Felix. Ja. Ja, men kom hit. Kom hit, de ser mig annars. Så. Kör. Åh, se! Kom här! Så ja. Oh, fuck you, bitches. Jävlar du, det där var intensivt. Jag tar den bilen. Ja, det är fiende inne på brandstationen. Åh, oh, jävla! Vart? De skjuter på mig. Kör. Let's go! Yahoo! Vi är så jävla coola. Ja, jag vet. Ja, ah, det är en fallskärm. Han hoppar ner under här. Kör ner, kolla till vänster här. Nej, den är fast i bilen. Skitsamma, jag pallar inte. Där. Jag får rätta hans amo. Så ja. Du tog han? Ja, vi tog honom. Jag tar kistan här. Ja, ah, jävlar. Jag ser en på taket. Nice. Jag knockar honom. Det är en till på taket bara så du vet. Ja, jag ser det. Han är uppe på taket fortfarande. Jag ska se om jag kan snipa. Jag har inga healing kvar. Jag knockar honom. Kom, kom. Vi sticker in i byggnaden. Fort. Där ja. Jag har lite skott kvar. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh, jävlar, det är fyra till. Det är fucking skitmånga där inne. Jag gick ner. Holy shit, de var ju skitmånga där uppe ju. Jag förväntade mig inte så jävla många personer när jag skulle gå in där. Det förstår jag. Det var inte jag heller. Jag dödade en av dem. Bra, Felix! Fucking... Fan också! Du skulle ta snipern där, typ. Ja, oh, jag vet. Ja, oh, fuck. Ja, den hade något med den, men den såg lite cool ut. Ooh. Legendary grenade launcher. Oh, la, la, la. Asså, fan vad nice. Jag kör på en flickad med en little toy. Ah, fuck, där fan! Ah! Jag hoppade ut i bilen. Ja, jag tog skada. Jag tar på Amo. Helvete vad de skadade mig där. Just det, jag går ner till launchen, baby. Åh, SMG, hittar du också. Ja, de är uppe på taket till vänster, kon. Jag ligger jävligt illa. Jag är jätteilla här. Du måste hjälpa mig, annars är jag död. Jag kastar en smoke. Ja, jag kör på den. Jag tar risken. Ah, men vad fan. Hur såg jag mig? Jag hade smoke. Vet du vad jag gör? Kolla, jag hade smoke. Åh, nej. Ah, jag kör över. Vänta, va? Jag körde över på personen. What the fuck? Det var inte ens meningen, jag såg inte ens han. I'm a weird person to talk with. Yeah. And very, very big. And I have a very, very small dog. His name is Pluto. He can sing hallelujah. And he jumped from the fucking plane with me every day. And we catch some money.
from people we kill and take them car and drive to the fucking Öland. And there we gonna buy some pizza, kebab pizza, and we eat it together, me and Pluto. And he love gyros pizza. Yeah, it's very nice, I think. Yeah. Jag vet inte. Vad tusan. Jag bara sitter och bara, okej. Okay. Jag berättar en liten historia. Va? Ah, ja. Jag tyckte den var ändå så ganska fin, den historien. Men jag har lite pengar. Jag droppade ju pengar. Du har min kropp till höger. Fan, för lite fortfarande. Han dog här. Det dog ingen. De gick här. Jag fick Eliminator, stod det. Ingen jävla aning alltså. Eliminate. Ah, jävlar! Fan, vad rädd jag blev. Oh, jävlar vad rädd jag blev. Holy shit. Jo, det helvete vad rädd jag blev. Oh, jävlar! Åh, oh, herregud vad det där skämde skiten nu. Ja, jag blev dödsrädd. Holy shit! Hallå, kan du markera närmaste grejen jag kan hämta ut dig på också? Kör. Carl, du borde vara jävligt försiktig för det var en lastbil som körde förbi och sen hoppade de av här i byggnaden där du är just nu. De hoppar av på denna sidan. Ja, de är ute efter dig. Det är kontraktet. Fan. De var ute efter oss. Fan. Ja, jag vet. De var ute efter mig. What the fuck? Jävla dolmen. Och uppsök som möjligt du kan. Minsta lilla skott så hoppar vi ut. Yes. Ah, missil. Ja. Någon skjuter missil på oss, Carl. Hopp. Nej, fan, du hoppade inte. Du hoppade aldrig. Jag trodde han skulle missa. Nej, men lockaren så låser nu sig. Så. Ja, jag vet. Den är ju som målsöken. Åh, fan också. Ja, men jag måste klara det här, okej. Okay. Det är dock digel. Jag är... Nej! Jag dog. Där borta är folk. Vart? Jag hör skott. På berget är det folk. Här borta. En fyrhjuling kommer hitåt. Vad tog han? Åh, jävla Carl. Sniper här uppe på berget. Det är två stycken snipers uppe på berget där borta. Fan, vi måste in i safezonen och det är där de är också uppe på berget. Ja, det ser ut som de springer därifrån. De springer därifrån, Carl. Vi tar fyrhjulingen. Fucking helvete, vilka vägar. Fuck. Kommer han emot oss? Hjälp. Nej, jag vet när han sniper. Okay, alltså. Jag kommer, bakom. Jävla! Hörde du det? Men jag trodde de var framför. Men sen sa du bakom och jag var inte redo på det. Oh my god. Jesus fucking Christ. Jag blir jävligt alltså, rädd. När jag säger bakom så menar jag bakom mig. Alltså. Jo, men alltså... Jag var bara inte... Jag hörde ett fotsteg och det lät som det var framför. Så tittade jag framför och sen hörde jag bakom ett steg. Så då tittade jag bakom och då var han ju där, så. Du blev typ rädd, kändes det som. Nej. Jag var fan inte redo på det där. Så kul. Jag ser folk. Ja, jag såg också. Men de jagar varandra. Det var en till bil som körde förbi. Oh, lastbil hit. Du fucking missade det där. Fucking kunde jag det. De är bakom oss med sniper. Det kommer en jävla strike, Carl, in! Akta lastbilen. Holy shit! Carl! Ut! Helvete, man! Nej! Fucking stopp. Fuck. Nej, nej, nej! Nej, mitt vapen tog jätteseg tid. För fuck's sake. Nej, va? Och så kommer en jävla sniper och skjuter upp slutet. Men det där var fan kul ändå. De bara kom en lastbil bara... Jo, jag vet. Men åh, vad jobbigt det där var. Utan en SMG. Men detta ställs låter inte trevligt. Det låter jag läskigt. Inte... Vad fan är det med musiken? Jag vet. Jag är lite halvrädd. Kolla, jag hittar min lilla väg ut. Nice. What the fuck? Fuck, detta stället är dött ju. Ja,
Jag vet. Jag trodde det skulle vara jättemycket folk här. Ja, men du är fucking dött. Så jävla tyst. Ja, håller man. Det är riktigt jävla tyst. Jag har inte hört ett enda jävla skott. Nej, inte jag heller. What the fuck? Jag brukar aldrig vara så här tyst. Ja, framför oss är det fina. Nu är en röd ikon. Ja, nu är man skjuter. Ah, de skjuter på oss. De skjuter. Kör. Kör. Hoppa ut, hoppa ut, hoppa ut. Nej, jag kan inte hoppa ut. Jävla skit. Fucking spel. Va? Men fel. Fucking hora. Jag kan inte hoppa på. Vi kan ju luta detta stället. Nej. Vad fan, jo. Vad fan hände precis? Lastbil, lastbil, lastbil. Kom Felix, kom ja, men Felix. Kom. Jag ska spränga lastbilen. Ja men kör. Ja men fuck. Vad vill du landa? Jag tänker att vi landar typ... Vi måste landa på ett bra ställe där det inte är för mycket personer. TV station. Ja, tänk. Ja, eller typ där. Ja, det är bättre, det är bättre. Eller? Ja, vi landar där. Så, kom igen. Hej Felix. Ut i det där borta. Lugna ner dig. Jag ser en öra. Come on. Fuck, de är ju mot ditt håll, Carl. Vänta, kolla här. Jag är död. Kolla, jag tror en. Jag är död, han är inne i min byggnad. Nej! Fan, jag var en sekund ifrån att hoppa ner i ett hål. Din så, jävla! Vad gör du? Jag vill inte köra jag mitt upp i det här öppna. Typ. Jag ska upp i den här byggnaden, tänkte jag. Vad gör du, Felix? Det är så jävla kul att bara tuta. Fucking mumintroll. Det är så jävla kul att tuta i. Ja, du... Ah, jävla! Var det du eller? Ja. Jag råkade trycka på G. Jag glömde bort vilken jävla knapp som var för markering. Nej. Fucking skojar du. Fy fan vad de väntade på oss. Helvete vad de väntade på oss där. Fan. Nej. Vad tråkigt. What the fuck? Det var jättejobbigt. Fan vad tråkigt det där var. Jag vill inte spela mig. Det är så.